Hej igen! Nu har vi kommit till del nummer 3 och det kommer handla om dessa så kallade manifestationer. Som jag tidigare sagt så vill jag inte kalla dem för manifestationer. Jag vill inte kalla beteenden som kristna upplever karismatiska möten för manifestationer. Och det beror på flera anledningar. Manifestationer används som begrepp i Bibeln i 1 Korinthierbrevet 12 om tungotal, helande, urskiljning mellan andar, nådegåvor helt enkelt. Att folk beter sig på olika sätt på karismatiska möten som inte kan klassificeras som under direkt. Att de börjar gråta eller skratta eller skaka eller falla. Det vill jag kalla för reaktioner. Det är många med mig som gör detta. Detta begrepp uttrycker mycket tydligare vad det egentligen rör sig om. Det handlar om att människor beter sig på olika sätt när den helige ande kommer, men det är nödvändigtvis inte den helige ande som styr dem, som leder dem till att göra massa olika saker. För att illustrera har jag gjort 3 streckgubbar. Och duvan här symboliserar den helige ande. När den helige ande far över församlingen och är med på ett möte, då kan folk reagera på olika sätt. Och det beror på att de är olika individer. Den här människan kanske är medveten om en synd. När en helig ande kommer så kan personen inte längre tränga bort den här synda medvetenheten utan börjar gråta. Det kan också vara så att personen i fråga känner kraften från den helige ande. Och då börjar personen bete sig på ett visst sätt. De andra har kanske annan bakgrund. Vi är ju olika individer. Så de kanske beter sig på andra sätt. Men det är samma helige ande som flyger omkring. Det kan till och med vara så att en av dessa personer har en ond ande. Personen är demoniserad. Som detta fula rökmoln får symbolisera. Och då kan det bli så att när samma heliga ande kommer på ett möte, då reagerar den här personen utifrån att den är demoniserad. Demonen reagerar på ett visst sätt. Det kan vara det som i evangelierna. När människor som är demoniserade kommer till Jesus, så börjar de skrika eller på andra sätt manifestera sig. Då kan man använda begreppet manifestation. Men den här personen har kanske inte en ond ande alls. Men den reagerar också på den helige andes närvaro. Så det är samma helige ande som alla reagerar på, men de reagerar olika. Den här personen kanske inte känner av den helige ande alls. Vissa reagerar inte särskilt våldsamt på att den helige ande är närvarande. Och det behöver inte vara något fel på det. Men när den här personen ser att den här personen börjar darra våldsamt för att personen känner den helige andes kraft, utan att den här personen känner den helige ande, så ser han att den här personen darrar. Och då tänker han, ja, det är så där man ska göra om man är religiös. Så han börjar skaka också. Trots att det egentligen inte beror på att han känner den helige ande fara. Det kan till och med vara ännu värre att den här personen tittar på den som är
demoniserad. Tänker, jaha, det är så där man ska bete sig. Ni förstår. Alltså det kan hända mycket på ett karismatiskt möte. Det kan bli väldigt många olika saker som sker. Men det är fortfarande den heliga ande som far omkring. Även om det kan finnas någon ond ande här och där, så kan man inte anklaga hela mötet för att styras av en ond ande. Utan den heliga ande kan skapa olika reaktioner hos människor. Men det betyder inte att den heliga ande styr var och en och bestämmer. Nu ska du göra det här och nu ska du göra det här och nu ska du göra det här. Den heliga ande kommer med sin närvaro. Kommer med glädje eller sorg eller kraft. Eller någon annan känsla som planteras i var och en. Och då kan man reagera olika. Det är väldigt viktigt att förstå att dessa reaktioner hänger ihop med känslor väldigt starkt. Det är yttre reaktioner på inre känslor, nästan uteslutande. Det manifestationisterna ofta gör är att man tittar på yttre reaktioner på människor som befinner sig på karismatiska möten. Och sen jämför man dem med de inre känslor som Bibeln säger att de heliga kommer få. Och då är det självklart att det inte blir så rättvis jämförelse mellan de karismatiska mötena och vad Bibeln säger ska ske. Vi har en kultur där känslor inte är särskilt populära. Det gäller i hela västvärlden, men framförallt i Sverige. Vi är väldigt allergiska mot känslor. Och om vi känner starka känslor så vill vi inte att de i regel ska visa sig utåt. Vi lever i en kultur där vi ägnar väldigt mycket tid och energi åt att kväva de yttre reaktionerna när vi får starka inre känslor. Det kan alla hålla med om, eller hur? Vissa känslor går dock inte att hålla inom sig. Ta till exempel om någon förlorar sin man eller sin hustru i en bilolycka. Oavsett hur mycket man anstränger sig för att den personen inte ska visa yttre tecken på sin sorg, så kommer det inte gå. När man möter den evige levande guden, skaparen av universum som är mäktigare än någon annan makt på jorden, då borde man förvänta sig att man rycker lite grann på mungiporna. Eller att man på något vis reagerar. Det är inte särskilt konstigt att folk reagerar ganska kraftfullt på att de möter en ganska kraftig gud. Eller hur? När den helige ande kommer med väldigt starka inre känslor, då kommer det påverka de yttre reaktionerna, för att människan är kropp, själ och ande, och det är oskiljaktigt. Vi kan inte skilja dem åt, utan det hör ihop. Vi bör alltså förvänta oss reaktioner. Det är inte särskilt konstigt att de uppstår, men vi ska inte fokusera på dem. Det vi ska fokusera på, det är de inre känslorna, och det är det som Bibeln är intresserad av. Bibeln nämner några yttre reaktioner då och då, men det är de inre känslorna som är relevanta. Och det är därför det blir så snett och det blir så skevt när man både bland de moderna karismatikerna och manifestationisterna, deras kritiker, fokuserar så jättemycket på reaktioner. Jag tror det finns tre stora misstag i den moderna karismatiska rörelsen. Bland annat den som har kopplingar till Toronto och välsignelsen. Det första är att man kallar reaktioner för manifestationer. Och det har jag alltså redan berättat varför jag tycker det är felaktigt att göra. Manifestationer, det är när en ande manifesterar sig. Men när folk beter sig
på olika sätt på karismatiskt möte så är det inte nödvändigtvis för att en helig ande eller någon annan ande manifesterar sig. Utan det kan, det beror först och främst på att människan själv reagerar. Man fokuserar väldigt mycket på dessa reaktioner. I Toronto så gick det så långt att man tog upp människor på scenen där framme för att de betedde sig konstigt. Och ju konstigare desto bättre. Och manifestationisterna, de gör ju samma sak, fast de tycker att ju konstigare desto tydligare är att det är en falsk ande. Så det är ett problem som både manifestationisterna och många karismatiker har gemensamt. Och sist men inte minst så generaliserar man reaktioner. Det är en sak att säga, du borde inte bli förvånad om det här händer. Det kan hända att du kommer reagera starkt på en helig ande, var beredd. En annan sak att nästan förutsätta att om man verkligen är tillräckligt andlig så kommer man bete sig på ett visst sätt. Och det är inte något som Bibeln utlovar. John Wimber som grundade Vineyard-rörelsen, han skriver om dessa reaktioner i sista kapitlet av sin bok Helandets kraft. Men innan han går in på att beskriva de olika fenomenen som jag också kommer göra alldeles strax, så skriver han så här. Jag har sett så oerhört många som inte visste något om de här företeelserna och som inte hade upplevt dem, som började skaka, ropa eller falla omkull när en helig andes kraft kom över dem. Senare menade de att det var en av de viktigaste och mest uppmuntrande upplevelserna i livet. Det fanns ingen annan förklaring till deras ovanliga reaktioner än att Guds kraft och sanningen berört dem. Givetvis har jag också sett grupper där det vedertagna beteendet för dem som fick förbön var att ramla omkull. Det var ett inlärt beteende och inget annat. Religion när den är som värst. Och jag håller med honom helt och hållet. Vi måste fokusera på vad händer i dessa människors hjärtan. Att de faller, ropar och skakar och skriker. Det är av ingen betydelse egentligen. Utan det som betyder något är, vad är det som gör att de beter sig på det här viset? Jo, den heliga ande har rört dem. De reagerar på olika sätt. Det vi måste göra är att se på vad som händer i deras inre. Och sen finns det vissa karismatiska rörelser där man har väldigt mycket fokus på det yttre. Och där är inlärda beteende där man förutsätter att alla som den heliga ande rör ska falla. Och det är religionen är som värst. Och det ser jag avstånd ifrån. I den judiska kulturen så hade man en mycket starkare koppling mellan inre känslor och yttre reaktioner än vi har i till exempel Sverige idag. Ta till exempel fruktan som exempel. Hebreiskan har samma ord för frukta och darra, skaka. Det innebär att vi har massvis med bibelställen där vissa översättningar skriver att människorna fruktar och andra att de darrar eller skakar. Och då kan den petiga förstås fråga sig, vad var de gjorde då? Svaret är, jo, antagligen både och. Man gjorde ingen särskilt stor skillnad mellan att vara rädd och att darra. Många av de tillfällen, jag skulle nästan säga de flesta utan att ha gjort en statistisk analys, handlar om att människor möter Gud och fruktar och darrar inför honom. I Daniel kapitel 10 så kan vi läsa: jag blev ensam kvar, och när jag såg den stora synen, alltså en syn från Gud, försvann all min kraft. Färgen vek från mitt ansikte så att det blev dödsblekt, och jag hade ingen kraft kvar.
Då hörde jag ljudet av hans tal. Och när jag hörde det föll jag bedövad ner med mitt ansikte mot jorden. Då rörde en hand vid mig och hjälpte mig upp på mina darrande knän och händer. När Daniel får en syn från Gud så gör det att hans kropp reagerar. Han står inte bara där och påverkas i sitt inre utan att det yttre på något vis rör sig. Utan all hans kraft försvinner, färgen försvinner från hans ansikte. Han faller bedövad ner. Och när en hand hjälper honom upp så darrar han. Det är tydligt att det är stor fruktan inblandad. Men det verkar också vara en väldig kraft som Daniel möter. Och naturligtvis hör fruktan och kraft samman. När människor i Bibeln möter Gud så blir de ofta helt lamslagna. Som vi läser att Daniel blev. Han föll bedövad med. Och de påverkas av Guds kraft och makt. Jesaja utbrast när han såg sin första syn från Gud. Ve mig, jag förgås. Till en man med orena läppar. Jag bor ibland ett folk med orena läppar. Och mina ögon har sett konungen Herren Sebaot. Det står inte hur Jesaja reagerade fysiskt. Men det är inte särskilt konstigt att förvänta sig att utropet ve mig, jag förgås var inte bara när han stod blickstilla med ett nollställt ansikte, utan antagligen så ledde det till att han rörde kroppen på det ena eller andra sättet. Ett annat exempel när Guds kraft möter en människa finns i Apostlagärningarna 9. Men när Paulus på sin resa närmade sig Damaskus strålade plötsligt ett ljussken från himlen omkring honom. Och han föll till marken och hörde en röst som sa till honom: Saul, Saul, varför förföljer du mig? Trots detta bibelställe och liknande bibelställe, till exempel när soldaterna faller ner efter att Jesus säger jag är i Johannes 18, så är många manifestationister kritiska till att människor faller på karismatiska möten när de upplever att Guds kraft. Gråt och tårar och klagan hänger ihop med sorg. Det är inte särskilt konstigt att förstå, eller hur? Som sagt så ger den helige ande känslor. Fruktan kan vara en känsla. Man känner en stark kraft en annan. Den helige ande kan göra så att man känner en djup sorg över sina egna och världens synder. Och då kan man börja gråta. Det är inte särskilt underligt. Jag träffade en man för några veckor sedan som berättade för mig om hur han och hans fru hade varit på ett väckelsemöte i Kenya. Och då så hade hela folkmassan börjat gråta som på en given signal. Alla stod och grät, inklusive den här mannen själv. Han tittade sig omkring, alla grät. Och då kan man ju fråga sig, var finns detta i Bibeln? Jag har svaret ingenstans. Men det är inte särskilt konstigt att tänka sig att samma helige ande som inspirerade tåren, alltså lagen, som i sin tur gjorde att hela Israel började gråta i Nehemjas bok när man läste upp lagen. Det är inte särskilt konstigt att tänka sig att samma helige ande skulle kunna leda till att en hel folkmassa börjar utbrista i gråt. Och då beror det alltså på sorg. Det här är en yttre reaktion på en inre känsla. Och ärligt talat så finns det en hel del manifestationister som kan acceptera att gråt är en reaktion på den helige andes närvaro. Inte minst för att många av dem själva har gråtit en skvätt när
den heliga ande uppenbarat synder för dem. Så det här är inte en särskilt kontroversiell reaktion. Däremot är skratt en väldigt kontroversiell reaktion. Och jag känner inte till någon manifestationist som accepterar att skratt skulle vara en reaktion på den heliga andes närvaro. Man kan alltså tänka sig att folk gråter av den heliga ande, men det är mycket svårt att tänka sig att samma heliga ande skulle kunna leda till skratt. Det är väldigt viktigt att poängtera att skratt hänger ihop med glädje. Det kan ses som ganska självklart, men vi lever i en kultur där skratt kopplas ihop med komik. Och där glädje snarare leder till ett litet leende. Sådär. I Sverige är vi väldigt försiktiga med att uttrycka känslor. Toronto-välsignelsen är ganska känd. Jag kommer att ta upp den mer ingående i slutet på den här filmen och i del 5. Men det som är ganska okänt, det är något som kallas för förnyelsen i Stockholm, eller Stockholm-välsignelsen, som skedde parallellt med det som hände i Toronto. Erfarenheten från Stockholm var att många av dem som började skratta i 3-4 timmar hade först gråtit väldigt länge. Återigen frågar sig manifestationisterna, var skrattar folk i Bibeln? Och svaret är på samma ställe som personer gråter på grund av den heliga andes närvaro i Bibeln. Ingenstans. Bibeln talar om glädje. Bibeln talar om sorg. Och det är inga konstigheter att inre känslor leder till yttre reaktioner. Många manifestationister hade accepterat den här glädjen om den bara hade lett till att man drog lite grann på mungiporna. Men om det är en så översvallande glädje att man känner hur man nästan brister, då är det skratt som kommer. Då är det inte bara att man ler lite grann. Nu kommer vi in på den näst mest kontroversiella reaktionen som förekommer på karismatiska möten. Vissa människor menar att de blir fulla på den heliga ande. Och det är inte särskilt svårt att lista ut varför det här är väldigt, väldigt kontroversiellt och ses som väldigt, väldigt weird och konstigt av manifestationisterna. När Bibeln så tydligt säger att vi inte ska dricka oss fulla på vin, varför skulle den heliga ande göra oss fulla? Låt mig bara klargöra. Det finns vissa grupper, framförallt i USA, som verkligen betonar denna fylla i en helig ande, som till och med anordnar helig ande fyller fester. Och det är de som har fått väldigt mycket uppmärksamhet och som har lett till att manifestationisterna har gjort dessa till representativa för en väldigt stor del av den moderna karismatiska rörelsen. Och menar alltså, ja, se vad karismatikerna tycker att man ska bli full i den helige ande. Det här är en väldigt liten grupp och består framförallt av före detta narkomaner och alkoholister. Man måste se dem i deras kontext för att förstå varför de betonar den här fyllan, så kallade fyllan, så mycket. Jag tror definitivt inte att den helige ande gör en full egentlig mening. Det handlar snarare om att när den helige ande fyller en, och när man blir döpt i den helige ande, så kan man känna sig så oerhört överväldigad att ens sinnen tas lite grann ur funktion. Jag skulle vilja ge ett exempel. Jag har en god vän som jobbar inom en organisation som arbetar mycket med hemlösa och missbrukare. Och på ett bibelstudium för några veckor sedan
så var det en kille som vi kan kalla för Kalle som var med. Var mycket intresserad, han var kristen. Men när min vän frågade om han hade blivit fylld av en helig ande, om han hade blivit andedöpt, så svarade han nej. Så då satte de igång att be för detta. Och låt mig bara klargöra att min gode vän, han bekänner Jesus. Han lägger inte ut några heresier. Han bär väldigt god frukt. Han gör väldigt mycket gott gentemot brustna, sönderslagna människor, hemlösa och narkomaner. Och inte minst så har han en befrielsetjänst. Det vill säga han har varit med och drivit ut många onda andar ur människor. Och enligt Jesus själv så kan han därmed inte själv drivas av en falsk ande. Och nu när de bad så bad de att den heliga ande och ingen annan ande skulle fylla Kalle. Kalle, han var inte särskilt van vid det karismatiska och han hade aldrig hört talas om den här fenomenen. Men när de bad denna bön så kände han hur Guds kraft kom in i honom. Han kände en varm kärlek gripa tag om honom. Och så började han känna sig lite omtöcknad. Han mötte en väldigt stark kraft. Så han sa något i stil med, haha, det är nästan så jag känner mig lite full. Hur utombibliskt är detta då? Som de flesta som har läst Apostlagärningarna 2 vet så anklagades apostlarna för att vara fulla när de döptes i den heliga ande på den första kristna pingstdagen. Många manifestationister menar, ja men det var för att de talade i tungor som de anklagades för att vara fulla. Men detta är en ganska orimlig tolkning. Det står att de talade existerande språk, arabiska, latin och så vidare. Om jag börjar säga Jesus ist Herr eller Jesus Christo es el Señor. Om jag bara står och säger det rakt upp och ner, helt stilla, utan att göra något annat än att tala rent på ett annat språk, då är det ingen som skulle kunna tro att jag var full. Det är en ganska märklig anklagelse, eller hur? Bara för att man talar andra språk så innebär inte det att man skulle vara full. Detta antyder alltså att det var något mer än att apostlarna bara talade andra språk som gjorde att de anklagades och hånades för att vara fulla. Men som sagt, man kan inte kalla detta för en fylla. Det handlar om ett överväldigande. Över Guds kraft. Och liksom fruktan skapar vissa sorters reaktioner. Liksom sorg skapar vissa sorters reaktioner. Skapar överväldigande vissa sorters reaktioner. Det är intressant att se att Guds härlighet beskrivs i Hebreerbrevet som en tyngd. Och det är väldigt många som upplever det här fenomenet som att de tyngs ner av Guds heliga närvaro. Men som sagt, jag argumenterar inte för att människor kan bli fulla i den heliga ande. Jag tar avstånd från de rörelser där man verkligen betonar holy drunkenness. Utan det jag menar är att om någon upplever detta så behöver vi inte utpeka den personen som fylld av en falsk ande. Detta kan förekomma och då beror det på ett överväldigande som gör att man är så fokuserad på Gud att
ens sinnen har svårt att fungera. De flesta jag känner till som har upplevt det här går inte bara omkring och lullar, utan anledningen till att de beter sig lite annorlunda är att de är väldigt fokuserade på Gud och hans kärlek och hans mäktiga gärningar. Samtliga av de reaktioner som jag har nämnt nu har man upplevt tidigare i väckelsehistorien. Jag kan rekommendera en väldigt bra bok som heter When the Spirit Comes with Power, Signs and Wonders Among God's People av John White, som är en inflytelserik person inom Vineyard-rörelsen. Från början var han rätt skeptisk till det hela, han är evangelikal psykiater. Trots titeln så är det främst inte tecken under som man fokuserar på den här boken, utan det är folks reaktioner på den helige ande. Och utifrån sin yrkesbakgrund så undersöker han om det är psykologiska orsaker eller om det finns demoniska orsaker eller om det är den helige ande. Och liksom jag så kommer han fram till slutsatsen att det här är reaktioner som man kan inte uteslutande säga att det är en av dessa tre. Men inom de sammanhang som han har rört sig, framförallt inom Vineyard-rörelsen, så är det reaktioner på den heliga andes verk i regel. Och i den här boken, vi tar 100 år för den här laddas, så det struntar vi. I den här boken så går han väldigt noga igenom vad Bibeln säger om dessa reaktioner och inte minst vad man har sagt om dessa reaktioner genom hela väckelsehistorien. Och han fokuserar framförallt på det stora uppvaknandet på 1700-talet. Så jag hänvisar dit för en mer djupgående studium av vad som hände på den tiden. Men det är värt att nämna att samtliga stora väckelseledare från den här tiden upplevde såna här reaktioner på sina möten. Här tar jag bara upp några av reaktionerna, men samtliga reaktioner som jag har nämnt, inklusive det här som liknar fylla, förekom på dessa väckelsemöten. John Wesley, han sa så här: "Immediately one and another sunk to the earth. They dropped on every side as thunderstruck." Och det står på sidan 126 i When the Spirit Comes with Power. Så Wesley upplevde ofta att människor föll i den heliga andens kraft, och även att folk skakade, att de grät, att de skrattade. Jonathan Edwards var också en väldigt inflytelserik ledare under den här tiden. Han skrev: "The joyful surprise has caused their hearts as it were to leap, so that they have been ready to break forth into laughter, tears, often at the same time. So that they have been ready to break forth into laughter, tears often at the same time issuing like a flood and intermingling a loud weeping." Och han skrev väldigt mycket om de här reaktionerna. Han skrev en bok som hette Holy Affections, och där han gick igenom det resonemang som jag också gick igenom förut, om att det här har starka kopplingar till känslor, och han kartlägger vilka känslor som leder till vilka reaktioner. Martin Lloyd-Jones skrev: "Fancy upsetting the clock-like mechanical perfection of a great service with an outpouring of the spirit, the thing is unthinkable." Alltså han kritiserades, likhet med Wesley och Edwards också, för att de här reaktionerna förekom i så väldigt hög grad och att deras gudstjänster kunde bli rätt så vilda. Så att det här citatet pekar på att han försvarar sig och menar att det är omöjligt att tänka sig att den helige ande kommer i stor kraft utan någon som helst reaktion.
Och sen går White inte så mycket igenom den tidiga Pinsrörelsen. Däremot har jag på egen hand läst mycket om den. Och kan konstatera att de här reaktionerna förekommer i väldigt hög grad. Redan på Azusa Street så grät, skrattade och skakade och föll folk när en helig ande kom. Och många kände sig väldigt omtöckna när de döptes i en helig ande. John Lake har vid många välbevarade predikningar ifrån. Det finns ett stort material. Han var en av de mest inflytelserika tidiga pingstapostlarna, som de kallar honom för. Pingstledarna. Och han beskrev många av dessa reaktioner på sina möten. Samma sak med Smith Wigglesworth, som är en annan känd pingstprofil från de första 40 åren. Så det här är inget nytt, utan det var den heliga ande orsaken. Det finns en så kallad manifestation till, som om möjligt är ännu mer kontroversiell än den här så kallade fyllan. Men den kommer jag ta upp i nästa del 4.